1166. Ni ser en figur där egentligen. Vid frukosten läser Erika innehållsdeklarationen på mjölkförpackningen. En liter ekologisk mellanmjölk, 1,5% fett och allting där som innehåll. Beräkna mängden protein i 1 gram mjölk. Oj då. Okej. Protein. Där har vi. 3,4 gram per 100 gram. Så för 1 gram då har vi. Ja, ser vi här. Så har vi 3,4. Dividerar vi med 100 gram. Så per gram är det 2 gånger 1, 2. Så har vi 0,034 gram protein för 1 gram mjölk. Vill ni skriva det här är gram just nu. Vill ni skriva på milligram så blir det 34 milligram. Enhetsbyte bara. Ska vi se facit. Vad gjorde de? 1166 och 0,034 gram. Det är okej att skriva. Bara i gram. B. Ska vi titta på socker i 10 gram mjölk. Socker här 5 gram i 100, så har vi 2 gånger 1, 2, så har vi 0,05 gram, det är 1 gram, så har vi 0,05 gram, det är 10, så får vi 5 gram då. Svaret är 5 gram. C. Vad säger C? Natrium i 1000 gram mjölk. Natrium. Var är natrium? 0,04. 0,4 gram motsvarar 100 gram. Vad blir det? 1000 gram då? Mjölk är det här. Det här är mjölk. Vad ska vi göra? Den blev 10 gånger större. Så vi måste göra också den här 10 gånger större. Så 10 gånger större betyder att vi ska flytta kommatecken en gång till höger. Så har vi 4 gram. I B har jag gjort fel. 0,5 gram. 0,05 gram. Flytta en gång. Så det måste vara 0,5. Här i B, ni kan göra exakt samma som jag har gjort med C då. Till exempel, vi har 5 gram. Det motsvarar 100 gram mjölk. Så vad ni kan göra, jag vill ha bara 10 gram. Så den här är 10 gånger mindre. Så dividerar man med 10. Och det måste jag göra också den här. Så har jag 5 dividerar med 10. Flytta kommatecken en gång. Så har jag 0,5 gram. Så ni kan göra på olika sätt. Ni kommer att få samma svar. 4 gram i C. Eller 10 bara. Gånger 10. En gång. 10 gånger. Så vi måste 10 gånger. Bara en gång. 0,4. 0,4 gram. Natrium i 1000 gram. Blod. Så jag hoppas det är okej nu. 0,3. Vad säger facit? 0,034. Bra. 0,5 och 0,4 säger de sig.